Hej, hallå, det är Alexander igen och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Commando 2 Normal. I förra avsnittet så började vi Commando 2 med Normal. Så nu tänker jag fortsätta här. Och då så kan vi förstöra den här bilen. Eller ja, vi kan ta fram den här och förstöra den här bilen, för då blir alla rädda. Och här har vi de nya... Jag har inte använt ett nytt vapen än, för jag kommer använda dem när den är användbar. Typ när jag förstör husen. Men nu så kommer två såna här gubbar. Och det är bra med målsöken här, tror jag. Nej, vi testar. Vi pepprar. Där var den död. Och då är den kvar. Och jävlar vilka grymma skott den här skjuter. Ja, den ska dö i alla fall. Men nu så kan man ju testa sin... Oh, jävlar! Den där ägde. Men nu så kan vi använda vår pibbåge lite här. Och jag har redan börjat tappa lite liv. Så jag vet inte hur den här banan kommer gå. Om jag har problem med den här så kommer jag typ inte klara av nästa. För den är ju också svår. Men nu så pratar vi inte om det. För nu går vi in här. Och möter tre såna här. Det är orättvist alltså. Vi måste ta fram vår bazooka för att den skadar mest av dem. Och då måste vi skjuta de här. Och jävlar vad svårt det var då. Jag, som sagt, jag har klarat av normal. Men det var bara en gång. Och den här har 35 skott. Och nu så förstör vi det här huset. Nu är det också målsökande. Så det här är lite... Aj. Snälla, jag vill att ni ska dö idag. Dö idag! Please! Så ja, du kunde alltså dö idag. Nej, det är två! Kom igen! Så ja! Här får vi använda den här och så skjuter vi bara så här på. Och så ser det ut att den är förstörd. Nu skulle jag behöva skott den. Men... jävlar, hur mycket liv har en bil? Men... jaha! Nu är det en gubbe som gömmer sig där också. Det är lite nytt. Okej, det var ingenting speciellt, men kan vi få någonting? Nej. Så nu måste vi förstöra de här lådorna. Oh, jävlar, bara ett skott. Inget speciellt. Så. Där fick jag liv. Det är det jag behöver mest just nu. Det är fortfarande så här att jag inte kan se, men det får ni tåla under den här let's playen. För det här är bara den enda let's play mer jag kommer göra med Commando 2. Men nu så har vi klarat av det här stället igen. Åh, oh, det där var störande. Fast jag fick mycket liv. Åh, jävlar, det kommer redan två fiender här. Och det där var inte meningen att jag skulle ta det här vapnet, fuck. Men... vad mycket extra poäng man kan få på de här banorna. Men nu ska vi inte prata om det, nu ska vi döda den här agenten. Den där agenten. Det är så mycket agenter i den här banan, så... Nu var det en del fiender här, du. Åh, jävlar. Hur fan klarar jag av att hoppa undan där? Som tur är så är agenterna så osmarta, så de skjuter. De ser inte mig där uppe. Men nu så har vi döda dem här, och nu börjar jag tappa alla mina liv här. Bara... Nu behöver jag fylla på! Och det var inte bra att ni skulle komma nu, för ni var ju faktiskt oinbjudna, men... Kom igen! Oh. Nej! Det där skulle jag vilja haft. Nu har jag snart inga skott kvar. Inte med den här heller. Så nu är det slut, nu är det slut. Nu har vi bara pepparn kvar typ. Du då! Hur mycket liv har alla de här? Jag tror jag använder min målsökande. Sån här.
Eftersom han skjuter två skott så äger han. Helst inte dö, men är den redan slut? Du ska dö, så ja. Bara extra poäng. Jävlar vad svårt det här var. Åh jävlar, du... Åh, men seriöst. Nu har alla mina vapen slut. Extra poäng. Åh, tack! Jag under den. Och så skjuter vi bort den över den här. Det här tog ju lång tid. Det är en klen pistol. Nu ska du dö, lilla... mästare! Du ändå sparar in mot... in... Det är jämnt alltså. Aj! Du kunde alltså skada mig. Hjälp. Oh, jag trodde typ det var fin det här också. Här ska jag fylla på. Där. Jag fyller på pepparn. Så var ju mat där. Det var ju bra. Så skjuter upp det här med den här. Så hinner jag fylla på mitt liv här också. Men jävlar, man får ett... 100 så fort man skjuter på någonting. Det är ju bra. Bra, bra, bra. Om man förstör något så får man lite mer. Men nu är det till... Varför är du bara ensam hela tiden? Jag fattar inte det. Du är ju lätt, men du är ensam, tänkte jag precis säga. Och då tappar jag liv. Kom igen då. Dö! Hur mycket liv har du? Jävlar, nu har jag stått på skott med den. Jag måste använda min pepprare. Och den vill jag helst inte använda på dig, men det gör jag ändå. Jag fattar inte. Hur mycket liv har ni? Ni borde egentligen dö på ett. Men, så ja. Och så då fyller vi på vår bazooka. Boom. Men, nej just det. Jag skjuter bort av den. Oj. Jaja. Nu är det två här. Och då är det bra med den här tror jag. För den här skadar mycket. Åh, vad jag har svårt med det här. Men herregud. Jag förstör allting utom er. Dö! För någon himla gång kan ni dö. Men herregud, hur mycket liv har du? Men dö! Så ja! Okej, jag tror inte jag kommer klara mig så länge till. Men jag får aldrig någon mat! Okej, i alla fall. Nu får vi använda vår... Och springa efter den. Nu tror jag faktiskt det är mer fiender här, så nu får jag vara mer försiktiga och inte starva. Där är det redan fiender som har sett mig och jävlar vad de är bra på skjutar. Och där vill jag helst ta fast och tappa liv och dör. Jag dog. Oj, nej. Åh, vad klantigt. Han har i alla fall fullt med skott. Ja, någonting bra för någonting eller hallå jävlar vad mycket liv jag tappar. Mat! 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 Okej, nu så i alla fall så ska vi skärpa oss. För nu kommer det såna här, de här som jag tycker ser ut som Indiana Jones eller det. Jag bara ska. Men nu tar vi den här. Åh jävlar, jag tappar liv. Nu kommer det få två håll och jag missar, fuck. Det här skulle vara bra med den målsökande, men jag vill inte ha den. Jag vill spara den lite, för den är bra senare. Nu har vi i alla fall fått dött en gång. Men det blir bara en gång på den banan, tror jag. Jag ska flytta det här. Så kommer ni här och ska vara med i matchen också. Så ja, och ja. Det är roligt att stå där och dansa. Nu kommer det så.
Och jävlar, förlåt att det där hände. Jag har inte pratat på ett tag. Förlåt, men det var inte min mening. Det ska aldrig hända igen. Men nu ser jag i alla fall Bandcamp. Klicka på ikonen. Okej. Nu ska vi i alla fall inte prata om det. För nu ska vi springa under här. Där är du, ja. Chilla, hörru. Du behöver inte skjuta så många skott. Och jävlar vad jag är grym på att hoppa undan då. Men seriöst, kan ni dö? Ja, fan, det är egentligen det dåligaste vapnet. Ja, ni är ju så nobiga ni tre. Så ni kan ju inte gå någonstans. Men nu kommer det fiender överallt här. Och det där vill jag ha. Det där helst också. Nu vill jag helst inte tappa något liv. Och då tappar jag liv. Och då tappar jag allting som jag var tvungen att ta som mat. Fuck. Och nu så kommer två såna här. Och fy fan vad jobbigt det var. Men seriöst, håller på att dö en gång till. Nej, kom igen, dö då. Dö, jag vill inte dö. Åh, vad jag är klantig. Tappa liv. Men hur fan hur mycket liv tappar man på normal? Okej, nu om du har fan den här. Den var oanvändbar där borta. Jävlar då. Wow. Bara att jag skjuter någonstans. Men nu börjar det bli lite mycket här. Alltså. Åh, vad mycket liv jag ska tappa hela tiden. Inte jag dödar dem här först. Det här är smartast att använda nu. Kan man döda mest av dem? Men nu har jag bara ett skott kvar. Och jag träffar, tack. Och det var ju smart. Nu måste jag gå här under. Och nu kommer jag tappa mycket liv. Ja, det var ju faktiskt ganska lätt. Det var lättare än där uppe. Och så kommer ni här också. Oinbjudna, men ni kommer ändå. Jag vill helst inte förstöra den där bilen, för den vill jag spara tills efter jag klarar det här, om jag ens gör det. Så, nu ska vi se här. Jag bjöd inte in er att ni skulle komma, men seriöst, hur mycket liv har du? Dö någon himla gång. Snälla, jag vill klara det här. Så ja! Och så får jag jättelite mat. Så. Nej, inte ditåt. Nej, inte den där. Och nu är den till sån här. Så ja. Jag tror inte jag är någon mer fiende här nere. Nu är det bara minor. Tror jag. Ja, men det var en till sån här. Nej, men alltså. Okej, nu får jag fall checkpoint. Åh, jävlar, du ska inte döda mig, du där. Så. Ja, precis, det är avskrivnas musik här också. Jag tror faktiskt ni kommer gilla det avsnittet, för jag failar som fan. Men nu i alla fall så kommer de här fienderna och ett flygplan. Det var ju... Det visste inte jag. Men varför har så mycket problem med den här banan? Jag håller på att dö en gång till. Hur mycket liv skadade det där flygplanet? Men dö! Nu behöver jag mycket liv. Mycket liv. Nu ska jag vara försiktig här. Nu vill jag helst fylla på allt mitt jäkla liv.
Åh! Fan. Vadå? Jag vet. Oj, men sluta tappa liv där. Det känns som att jag inte klarar av det där. Och nu är det två här och det här är orättvist. Och nu så äger jag och suger, menar jag. Och man, kom igen, kan du dö? Ja, det är bra om man skjuter varannan så där. Så jag gjorde. Och nu är det bra om det bara såg igen. För nu kommer en sån här. Oh, men, och så kommer det en riddare också. Jag trodde faktiskt du dog där, men kom igen, så. Hade bara ett liv kvar, hade du. Och nu ska vi fylla på den. Den. Okej, nu fyller jag på as mycket liv här, för nu är det bossen. Och bossen som ni redan sett en gång är dubbelt så svår nu, så hoppas jag kommer klara den här. Då kan vi börja med målsökande saken. Så nu kommer de här. Och så sparkar han den iväg dem. Så. Och då möter jag. Kom igen. Nu skadar jag mig på den här bossen. Men han är fortfarande svår. Jag är väldigt duktig på undvika har jag blivit. Helt plötsligt. Nu har jag skadat hälften av livet. Som ni kanske ser lite grann av. Och jävlar. Nu blev han svår, ja. Ja, där tog den slut. Då använde vi bazookan. Ja, det var ju mycket den skada på honom. Det var ju knappt någonting. Seriöst, den skadade ingenting på honom. Ty. Men alltså, hur dålig är den här? Nej, men alltså, jag hoppade. Men alltså... Åh, vad jag har problem med den här banan. Ja, vi syns snart igen. Så ja, nu har jag kommit tillbaka här och nu är han arg. Som en idiot och jag har faktiskt använt bara pilbågen nu. Ja, men kan man inte hoppa över det där? Haha, jag lurade dig. Vilken noob du är. Jag lurade dig! Åh, jag skulle ha... Fan, han är så svår. Men alltså, jag har... Men också är den slut. Åh. Välkomna tillbaks. Och nu så är det verkligen dags att klara den här. För titta på mitt liv så kan ni se att jag håller på att dö. Åh, jävlar. Dö. Åh. Var det inte den helt omöjlig? Han dör svår. Så då kanske man kan använda den här, men skjut då! Och jävlar vad mycket lite den skadar mig nu. Eller nej, den skadar oss mycket! Och där klarar jag bossen. Oh, äntligen, det där tog lång tid. Jävlar, videon är uppe på 18 minuter, men... Något bättre. Oh, en ny pepprare. Den var dålig. Nu har jag två pepparvapen. Jag borde ha en bazooka. Så jag borde ta bort den. Men det där räknas ju lite grann som en bazooka. Men jag fick bara ett nytt vapen. Det var, tyckte jag var dåligt. Bara ett. Wow. Ja, next mission. Men nästa kör vi nästa avsnitt av Commando 2. Och det här blir väldigt långt det här avsnittet. Men vi ses i nästa video. Så hejdå.